Hur ser du på den ryssvänliga våg som ser ut att få fäste inom EU just nu? Jag vet inte om det är någon ryssvänlig våg inom EU. Jag har uppfattat att EU är relativt enigt om sanktionerna gentemot Ryssland. Att vi är beredda att vara överens om att stå upp och stödja Ukraina fortsättningsvis. Och att vi också ska ha sanktionerna kvar. Så att jag vill nog inte säga att jag ser att det är en ryssvänlig våg. Gör regeringen för lite för Ukraina, tycker du? Jag tycker att vi har varit överens om 13 paket och det är bra med en bred majoritet i riksdagen. Sen tycker jag nu att vi ska göra mer när det gäller finkalibrig ammunition och försöka få igång direktproduktion till Ukraina. Och då krävs det statliga garantier för detta och jag vill att man upprättar särskilda produktionslinjer för detta och att man också driver det här i förhållande till andra länder. Inom vilka områden är det akut att Sverige och EU och resten av världen hjälper Ukraina för att de ska försvara sig och återta mark också? Ja, det är ju så att de behöver ha stöd på ett brett fält utav olika typer av vapensystem och olika typer av ammunition. Och vissa kan göra vissa saker och andra kan göra andra saker. Men nu är det så att det har gått också så att vi har gett mycket donationer. Och eftersom att det är naturligtvis här på de egna förråderna så krävs det också att vi kommer igång med direktproduktion. Finns det någon risk för det svenska försvaret som du ser det i hjälpen till Ukraina? Ja, risken är ju att Ukraina inte är lyckosamma i sin krigföring. Och det är liksom den stora risken för att det ska bli stora problem också i övriga Europa. Så att vi måste stödja Ukraina och se till så att de är framgångsrika i kriget. Kommer Ukraina lyckas? Ja, det utgår jag ifrån, för det finns inget alternativ till det enligt mig.